Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Det var alltså en hambo det. Nu är det bara en dans kvar, det sista dansen så småningom, så nu får ni se till att se ut och ja, vem ni ska dansa sista dansen med. Det kommer så småningom. Jag måste fråga storebror här också. Lillebrorsen kan ju berätta historier, men det är väl naturligtvis ingenting mot vad du kan. Historien? Jo, det var en större firma här i Göteborg som sökte en springpojk. Och där kom en grabb på 14 år, han var från Mastergöt, var på sökt i jobbet. Och ingenjören så tog in folket där, han tänkte han skulle driva med grabben. Så säger han till grabben, alltså du söker arbete här. Ja, sa pojken, då ska vi se vad det går för. Ja, nej. Du ser den här lokalen här. Ja, det är klart jag gör, sa pojken. Ja, den är 8 meter lång och 5 meter bred och 3 meter hög, ser du det? Ja, sa pojken. Och fönstret du ser där borta, det är 2 meter bred och 1,5 meter hög, ser du det? Ja, sa pojken. Kan du då räkna ut hur gammal jag är? Titta grabben på en stund, så här han 40 år. 40 år sedan kan jag titta på grabben, 40 år sedan. Det stämmer precis, det fyllde jag idag. Men hur herrans namn kan du räkna ut det? Jo, sa grabben, var en bror som fyllde 20 och han är halvgalen. Ja, det är jättebra. Ja, det är bra. Jaha, nu är det alltså dags för sista dansen i gamla masthugspojkar som nu ska spela upp. De kan inte båda som hade masthugshistorier med göteborgska, utan de kan spela engelska melodier eller möjligen amerikanska. Carry Me Back heter nämligen den här sista låten, och det är en foxtrot. Varsågoda.